Jag trodde det var att ha en bra utbildning, bra arbetserfarenhet, personliga kompetenser. Men det var inte så, eller det räcker inte så. Det var jättesvårt om bara man söka, skicka CV, ingen svar. Jag fick en praktik på Swedbank och sen fick jag jobb. Det känns bättre, lite self-esteem när man får jobb eller även praktik. Jag tänker nu att jag fick som nyckel till svenska arbetsmarknaden.